Han säger att det är väldigt roligt att komma till sina gamla hembygder och flyga här i Dalarna. Han säger att det är en fantastisk fredskänsla att gå upp i det blå och sväva fram. Det gör honom lyckligare. Ta gärna en del av vad testerna innebär om man ska söka. Man kan öva upp simultanförmåga och koncentrationsförmåga. Om ni kikar på dosvingarna på observanta eller har kikar så kan ni se att det är dosvingarna som där agerar högmoter. Thank you.